Det är bra med mikrofoner. Je voudrais ce matin vous remercier vraiment pour cette invitation. Han hälsar er och han är tacksam för inbjudan denna morgon. Merci au pasteur, au conseil également des anciens. Tack till pastorn här och alla ledare i församlingen. C'est un honneur pour moi d'être ici. Det är en ära för mig att vara här idag. Et je vous apporte les salutations de notre petite église de Belgique. Jag förmedlar hälsning från vår lilla församling i Belgien. Une église qui a 125 ans. Det är en församling som finns sedan 125 år. Et dont je suis pasteur depuis 23 ans. Och jag är pastor där sedan 23 år tillbaka. Et nous sommes seulement 80 personnes. Och vi är bara ungefär 80 personer. Je voudrais vraiment vous remercier pour toutes vos prières pour le Congo. Jag vill tacka er för alla era förböner för Kongo. Vous remercier pour vos multiples sacrifices pour le Congo. För alla era uppoffringar för Kongo. Si tout s'est détruit au Congo avec des guerres. Om allt är förstört i Kongo. Certains pensent que Congo ça n'ira pas, ils sont devenus pessimistes. Et om det är så att en del har blivit pessimistiska när det gäller Kongo. Je viens vous dire ce matin. Så skulle jag vilja säga till denna morgon. Que votre semence au Congo a porté du fruit. Att det frö som ni har sått i Kongo, det har burit frukt. Les écoles que vous avez fondées ont formé des milliers de Congolais. De skolor som ni har grundat har utbildat tusentals kongoleser. Je suis l'un des fruits de votre semence. Och jag är en frukt av det arbetet. Ma famille est l'un des fruits de votre semence. Min familj, det är en frukt av det arbete ni har utfört i Kongo. Les hôpitaux que vous avez soutenus ont une réputation mondiale. Och sjukhus som ni har varit med och grundat har ett rykte ut över världen. Si quelques-uns doutent, om någon tvivlar, allez sur internet. Titta på internet. Les hôpitaux qui ont une réputation mondiale, on dit, ont été créés par les églises suédoises. Där kan ni läsa om sjukhus som har grundats från den svenska pingstmissionen. Et les églises que vous avez commencé chez nous, och kyrkor som ni har startat där nere, sont debout. De står stadiga. Prospère. De är välmående och blomstrande. Dans cet océan de misère. Ändå mitt i en, man kan säga, ocean av misär. Je viens humblement vous dire au nom des Congolais, merci beaucoup. Jag är berörd och vill säga för kongolesernas räkning. Merci beaucoup. Tack så mycket för. Voilà, je voudrais parler pendant 30 minutes pas plus. Jag ska tala på cirka 30 minuter jag fått här att tala. L'exercice est difficile. Det är inte lätt. Parce que je dois parler vite. Jag ska tala snabbt och jag också. Mais tenir compte également de Urban. Okay. Donc, excusez-moi. Voilà, nous allons lire la parole de Dieu dans les livres de Nombres. Vi ska läsa texten från fjärde Mosebok. Au chapitre 7 13 pardon. Ja, vi ska läsa från fjärde Mosebok verset 17 à 33. Från 13:e kapitlet. Et le chapitre 14, verset 1. Från 13:e versen och till kapitlet, eller 17:e versen till kapitlets slut och även första versen på 14:e kapitlet. Och jag läser på svenska. Mm-hmm. Detta var namnen på de män som Mose skickade att utforska landet. Hosea, Nuns son, fick av Mose namnet Josua. När Mose skickade dem att utforska Kanaan sa han: gå igenom Negev och upp i bergsbygden och se vad det är för ett land. Är folket där starkt eller svagt? Är det få eller många? Är landet det bor i bra eller dåligt? Bor det i läger eller i befästa städer? Är landet bördigt eller kargt? Finns det träd eller inte? Gör allt ni kan för att ta med något av det som växer i landet. Det var vid den tid då de första druvorna mognar. Männen gav sig iväg och utforskade landet från Sinöknen till Reshov nära Lebohamat. De gick genom Negev och kom till Hebron. Där bodde Anaks ättlingar, Ashiman, Sheshai och Talmai. Hebron grundades 7 år före Soan i Egypten. Sedan kom de till Druvdalen. Där skar de av en vinranka med en enda druvklase som två man fick bära mellan sig på en stång, och plockade också granatäpplen och fikon. Platsen fick namnet Druvdalen. Och den druvklase som israeliterna skar av där. När 40 dagar gått återvände de efter att ha utforskat landet.
De kom till Mose och Aaron och Israels menighet till Kadesh i Paranöknen. De rapporterade till dem och till hela menigheten och visade upp vad som växte i landet. De berättade för Mose: vi har varit i det land som du skickade till oss. Det flödar verkligen av mjölk och honung. Se vad som växer där. Men folket som bor där är starkt. Städerna är stora och befästa. Och vi såg till och med ättlingar till Anak där. I Negev bor amalekiterna, i bergsbygden hittiterna, javuséerna och amoréerna. Och längs kusten och vid Jordan bor kananéerna. När folket då vände sig mot Mose försökte Kalev lugna dem. Låt oss dra ut och erövra landet, sa han. Vi rår på dem. Men männen som hade varit med honom sa: vi kan inte dra ut i strid mot det folket. Det är starkare än vi. De spred falska rykten bland israeliterna om det land som de hade utforskat. Det land som vi har vandrat genom och utforskat är ett land som förtär sina invånare. Och alla vi såg var storvuxna. Vi såg till och med jättar där. Anakiterna var ett slags jättar. Då tyckte vi att vi var som gräshoppor. Och det måste de också ha tyckt. Och i 14 kapitlet: nu bröt hela menigheten ut i klagorop. Och folket grät natten igenom. Amen. Le sujet de mon message c'est ne tue pas la vision. Ämnet för min predikan är: döda inte visionen. Prions le Seigneur. Låt oss be till Herren. Notre Dieu, j'ai besoin de toi ce matin. Tu me donnes l'honneur de parler à ton peuple. Seigneur, tu respectes ce peuple et tu as besoin qu'il aille encore plus loin avec toi. Saint-Esprit, j'ai besoin de toi, de ton assistance, pour que ces instants soient et une portée éternelle dans le cœur de ceux qui vont écouter ta parole. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Ne tue pas la vision. Döda inte visionen. D'emblée, ce texte pose quelques questions. I det här bibelsammanhanget kan vi ställa oss några frågor. Pourquoi le peuple est dans une telle souffrance? Varför är folket i ett sådant lidande? Dans une grande douleur. De har uttryckt en stor smärta. Toute la nuit, ils ont pleuré, dit la parole de Dieu. Hela natten har de gråtit. Ils sont lamentés sur Moïse. De klagar och sörjer inför Mose. Et la question que je me pose et je nous pose. Och en fråga jag ställer mig. Avait-il raison de s'infliger une telle souffrance? Var det befogat att känna en sådan smärta? Il me semble que cette souffrance était inutile. Som jag ser det så var det en onödigt egentligen att uppleva en sådan smärta. Parce que tout simplement à un moment donné le peuple a oublié la parole de Dieu. För folket hade ju egentligen glömt bort vad Gud hade sagt. Dieu a dit, je vous donne Canaan. Gud har sagt, jag ska ge er Kanaans land. Malgré les difficultés, trots alla svårigheter, malgré les obstacles, trots alla hinder, la parole de Dieu était suffisante. Det Guds ord var tillräckligt. Mais à ce moment-là, ils ont oublié la parole de Dieu. Men i det här tillfället så har de glömt vad Gud har sagt. Ils sont tombés dans une grande souffrance. De har hamnat i ett stort lidande. Et voici pourquoi aussi cette souffrance était grande. Och vi kan se hur är detta lidande. Le contenu du rapport des leaders. Ja, det har att göra med innehållet i rapporten från de här ledarna. Il est dit que Moïse avait choisi des leaders, un leader par chaque famille. Ja, Mose hade ju utvalt olika ledare som skulle gå och befria landet. 12 leaders. Han hade utvalt 12 ledare. Et il les envoie aller prospecter le pays que Dieu nous donne. Och de skulle gå och utforska landet som Gud skulle ge. Au retour de cette visite d'exploration. När de kom tillbaka efter sin undersökning. 10 av 12. Ils donnent un rapport de plus négatif. Så ger 10 av 12 en negativ rapport. Ils disent oui, le pays est beau et magnifique. Ja, de säger, ja, landet är magnifikt, det är ett bra land. On y trouve de beaux et succulents fruits. Det finns utsökta frukter. Mais dans ce pays, nous avons vu des géants. Men vi har också sett stora jättar. Ils sont grands. De är stora. Ils sont forts. De är starka. Et la ville est fortifiée, impossible de pouvoir atteindre la ville. Och städerna är befästa med murar. Et à leurs yeux, nous sommes comme des sauterelles. Vi kände oss som gräshoppor. Ce rapport est réaliste. Det var en realistisk rapport. Le peuple d'Israël, c'était un peuple nomade. Det var ett nomadfolk, Israels folk. Par rapport au peuple sédentaire. Ja, jämfört med de andra folken. La différence était là. Det var en skillnad. Le peuple nomade était petit. Nomadfolket var mera småväxta och inte så stora. Et ils arrivent dans ce pays, ils voient des géants.
Och så kommer de till ett land där alla är stora och ståtliga. Aguerri, de vrais militaires. Ja, det var som att stå inför stora militärer. Un rapport réaliste. Det var en realistisk rapport. Cartésien. Den var rationell. Mais le problème se trouve dans la conclusion. Men problemet var vilken slutsats som drog. Nous ne pouvons pas les vaincre. De säger vi kan inte besegra dem. Nous sommes à leurs yeux comme des sauterelles. Vi är i deras ögon som gräshoppor. Nous allons y revenir plus tard. Vi ska återvända till det. Mais le peuple a pleuré toute la nuit. Men folk grät hela natten. Pleuré toute la nuit. Gråter hela natten. Remarquez le rôle des leaders. Och lägg märke till rollen för ledarna här. Leur rapport. Rapporten. Suffit pour paralyser le groupe. Den räcker till för att fullständigt förlama hela gruppen. Je sais qu'ici en Suède vous avez de bons leaders. Jag vet, i Sverige har ni väldigt bra ledare. Qui sont toujours positifs. Som är alltid positiva. C'est pas le cas dans mon église. Det är inte alltid så i min församling. Il y a des leaders qui sont trop sages. Det finns en del som är allt för kloka. Trop cartésiens. Allt för rationella. Trop prudents. Allt för försiktiga. Alors quand vous posez une question, om du ställer en fråga, ils apportent des analyses cartésiennes et sages. Så gör de en rationell analys och mycket förståndig analys. Et ils ont raison dans l'analyse. Och de har helt rätt i sin analys. Et ils finissent par vous dire. Och de avslutar med att säga. Ce projet c'est la folie du pasteur. Ja, den här projektet är en dumhet från pastorn. Alors je vois quand j'ai réunion de conseil comme ça. Ja, om vi har såna samlingar. Je me dis encore qu'est-ce qu'il va dire lui. Och så tänker jag, vad ska jag säga till dem? Je dis à ma femme, prie pour moi, qu'il ne dise rien. Jag säger till min fru, be för mig. Parce que ce qu'il dit est vrai. För det de säger är ju sant. Très logique. Det är logiskt. Mais qui ne se fonde pas sur la parole de Dieu. Men det grundar sig inte i Guds ord. Et voilà pourquoi le peuple était tombé dans une douleur profonde. Och det är därför som folket hamnar i den här sorgen och lidandet. Nous avons la responsabilité de réjouir le peuple, d'encourager le peuple. Vi har ett uppdrag att uppmuntra, att stärka folket. Nous avons l'obligation de revenir à la parole de Dieu. Vi har ett uppdrag att gå tillbaka till Guds ord. Si nous revenons à la parole de Dieu, om vi går tillbaka till Guds ord, nous encourageons le peuple. Då har vi anledning att uppmuntra människorna. Mais si nous voyons les choses avec nos catégories humaines, men om vi ser allting bara på ett mänskligt sätt, rien ne peut marcher. Le monde va mal. Världen mår dåligt och vi ser det på ett annat sätt. La crise est partout sauf en Suède. Vi ser kris överallt. Le monde va mal, les terroristes sont partout. Vår värld mår dåligt. Mais si on analyse les choses sur l'angle de ces choses qui sont réelles, cartésiennes. Men om vi analyserar ut efter de här reella företeelserna, ne pouvons pas avancer. Så kan vi inte komma vidare. Ils disent, nous étions à leurs yeux comme des sauterelles. De säger att vi var i deras ögon som gräshoppor. Voici une attitude qui blesse Dieu. Och det är en attityd som sårar Guds hjärta. Il s'agit pas d'une attitude d'humilité. Det var inte bara en attityd av ödmjukhet. La Bible nous appelle à être humble. Bibeln säger att vi ska vara ödmjuka. Mais ici ce n'est pas de l'humilité. Men det här är inte en äkta ödmjukhet. C'est la peur. Det är en rädsla. Et parfois notre sagesse entre guillemets. Men ibland så är det med vår vishet, vårt förstånd, qui nous empêche d'avancer, som hindrar oss att gå vidare. N'est pas lié à la sagesse, mais à la peur. Men som inte à la peur. Ja, peur. Som grundar sig på rädsla. La sagesse est positive. Den positiva visheten. Mais la peur elle est négative. Ja, att grunda sig på rädsla, det är en negativ vishet så att säga. Nous étions à leurs yeux comme des sauterelles. Vi var i deras ögon som gräshoppor. C'est une insulte presque pour Dieu. Ja, det är nästan att vara oförskämd mot Gud. Qui te fait confiance. Som har sagt du ska tro på mig. Et nous refusons d'avancer. Och vi vägrar att gå vidare. Mais le Seigneur te dit ce matin. Och Herren säger denna morgon. T'es pas une sauterelle. Ni ska inte vara som gräshoppor. Si j'étais dans mon église en Belgique. Om jag skulle vara i min kyrka i Belgien. J'allais demander à chacun de dire à l'autre, tu n'es pas une sauterelle. Ja, om jag var i min församling i Belgien så skulle jag säga till dem, säg nu till varandra. Je n'ose pas ici. Ja, du är inte en gräshoppa. Säg det till varandra här. Amen. Comme nous dit John Maxwell. Ja, det finns en man som heter John Maxwell, han har sagt. Certains responsables. Det finns en del ansvariga. Veulent rester dans leur zone de confort. Som vill stanna kvar i sin komfortzon. Plutôt que d'oser le risque. Istället för att ta risken. De frayer de nouveaux chemins. Att bana ny väg, att bryta ny mark. Nous sommes bien.
Vi har det bra. Pourquoi changer les choses? Varför ska jag ändra på någonting? Nous sommes bien. Vi är i vår komfortzon. Et pourtant Dieu veut que tu ailles plus loin. Men Gud vill vi ska gå längre. Ton avenir est plus loin. Din framtid, den är något mer. Tu te réjouis du confort. Men vi är i vår komfortzon. Qui t'appauvrit. Som gör oss fattiga. Quelle image avez-vous de vous-même? Vilken bild har du av dig själv? Votre vie ne peut pas être différente de l'image que vous faites de vous-même. Är det den att livet kan inte vara annorlunda än den bild du har nu av dig själv? Je répète, votre vie ne peut pas être différente de l'image que vous faites de vous-même. Ditt liv kan inte vara annorlunda än den bild du har av dig själv. Det är alltså en fråga detta. C'est pour cela que l'apôtre Paul dira toujours. Det är en fråga som Paulus säger ofta. Je peux tout par celui qui me fortifie. Jag kan göra allt förmår jag i honom som ger mig med kraft. Je peux tout par celui qui vit en moi. För det är han som lever i mig. Vous savez, cette histoire de... Je lisais un livre assez récemment. Jag läste en bok nyligen. Qui m'a beaucoup marqué. Som berörde mig. On raconte une histoire en Afrique. Man berättar en historia från Afrika. Il s'agit d'un fermier. Det handlar om en bonde. Un fermier quelque part en Afrique du Sud ou Zimbabwe quelque part. Ja, någonstans i södra Afrika. Et ce fermier avait un troupeau de moutons. Ja, det var en boskapsskötare. De hade får. Alors un jour il est sorti avec ses moutons pour paître. Och en dag så gick han iväg med sin flock får. Il retrouve un petit lionceau, un petit lion. Och så hittar han en liten lejonunge. Qui était abandonné par sa maman. Som var övergiven av sin mamma. Au départ, il a peur, il s'est dit est-ce que la maman n'est pas à côté? Ja, i början så blev han lite rädd och tänkte tänk om mamman är i närheten här. Et il se rend compte que la maman n'est pas là. Men efter att ha konstaterat att mamman var inte i närheten. Il va récupérer le lionceau. Så tog han hand om den lilla lejonungen. Il l'amène chez lui. Han tog med hem till sig. Et il nourrit le lionceau au biberon. Och så börjar han och föda upp det lejonunget med nappflaskan. Et donc le lionceau a grandi avec de moutons. Och lejonungen växte upp tillsammans med fåren. Vous savez, quand vous grandissez avec un type, un groupe de personnes. Ja, om du växer upp tillsammans med en grupp personer. Vous adoptez leur caractère. Ja, så anpassar du till den gruppens beteende. Alors, quand les moutons faisaient ah. Excusez-moi. När fåren bräkte. Les lions aussi faisaient Så bräkte också lejonet. Parce qu'il n'avait pas d'autre référence. Den hade ju ingen annan referensram. Un jour, en dag, le troupeau va boire, s'abreuver quelque part. Ja, så gick fårflocken iväg för att dricka vatten. Et là dans la forêt vient un vrai lion. Och där någonstans så kommer det ett riktigt vilt lejon. Et qui lance un cri. Och som plötsligt ryter till. Ja, det ryter med som en värdigt lejon. Les brebis se sont sauvés. Les brebis se sont sauvés. Ja. Les brebis ont couru. Ja, fåren de blev ju vettförskrämda och började fly. Et les lions aussi a couru avec. Och lejonunget började också fly med fåren. Mais il a commencé à réfléchir. Men det här lejonunget började fundera. Ces lions sauvages là. Men det där lejonet, det vilda lejonet. Je pense qu'il me ressemble. Jag fick intrycket av att det liknade mig. Qu'est-ce qui se passe? Vad är det som händer? Qu'est-ce que je fais ici? Vad gör jag här? Le lendemain, il est allé encore boire. Men nästa dag så gick lejonungen dit igen för att dricka. Le lion sauvage est revenu. Det stora lejonet, vilda lejonet. Il a hurlé encore. Kom dit igen och började ryta. Alors ces lions, ces lions adoptés. Det här adopterade lejon som hade blivit får anpassat. Il s'est rendu compte. Tänkte nu efter. Qu'il a un choix à faire. Nu måste jag välja. Soit qu'il doit retourner à la ferme dans sa zone de confort. Antingen måste jag gå tillbaka till fårflocken och den här behagliga tillvaron. Au chaud, à la ferme il fait chaud. Ja, där är det varmt. Il est protégé. Jag är skyddad. Ou alors? Eller? Suivre ce lion là. Eller ska jag följa det där vilda lejonet? Et accomplir sa destinée. Och följa det som den har som avsikt. Il a réfléchi. Han har funderat. Et après, il a pris la décision. Och lejonunget. D'aller vers la forêt. Bestämde sig för att och gå iväg till skogen. Et là il est devenu och blev le roi des animaux. Och blev djurens konung. Ce qu'il ne serait jamais devenu à la ferme. Det skulle aldrig ha hänt i fårflocken. Il s'est rendu compte finalement. Han bestämde sig, han förstod till slut. Que j'étais devenu un mouton par association.
Jag har blivit ett får genom att anpassa mig till att bara följa med. Et parfois nous sommes des moutons par association. Och ibland är vi såna så att vi bara följer med. Nous ne sommes pas vraiment ce que nous sommes. Vi blir inte såna som egentligen vi var avsedda att vara. La Bible nous appelle à être ce que nous sommes. Bibeln säger att vi ska bli det Gud har tänkt för. Enfant du roi des rois. Att han som är kungars kung. La Bible nous appelle à être ce que nous sommes. Bibeln säger att vi ska Fils bli det han Dieu har tänkt. Vivant. Det som Gud har tänkt. Voilà cette histoire d'image un peu d'Afrique. Det var en afrikansk historia. Pour dire tout simplement. För att säga. Nous ne sommes pas des sauterelles. Nous ne sommes pas des sauterelles. Nous ne sommes pas des sauterelles. Nej, vi är inte sådana. Voilà. Donc fort heureusement, il y avait donc parmi les 12 leaders. Bland de här 12 ledarna. Deux leaders. Det var två andra. Caleb et Josué. Caleb och Josua. Qui étaient animés de notre esprit. De var fyllda av en annan ande. De notre esprit. En annan ande. Comme les autres. Som de andra. Ils étaient réalistes. Var de också realister. La tâche était difficile. Ja, det var en svår uppgift. Les géants étaient devant eux. Det var stora med människor där. Ils étaient réalistes. De var också realistiska. Et la foi, elle est réaliste. De såg verkligheten. Mais à la différence des autres. Men till skillnad från de andra. Leur attitude était inspirée par la promesse de Dieu de leur donner ce pays-là. Men deras attityd, det var påverkat av det löfte Gud hade gett till dem. Il est possible que tu sois dans une situation où ta foi se heurte aux dures réalités de la vie. Du kanske är i en situation där du slås av den verklighet som drabbar dig. L'obscurité entoure tes projets. De mörker kring dina projekt. Tu as perdu ta joie. Du har förlorat din glädje. Tu ne peux plus croire en tes rêves. Du kan inte längre tro på dina drömmar. Tout est sombre. Allt är mörkt och dunkelt. J'ai l'honneur de te dire. Jag har glädjen att säga dig. Que ce que tu vois. Att det du ser. Ces choses difficiles. Det här svåra sakerna. Qui sont une réalité. Som är en verklighet. Mais elles ne sont pas une vérité. Men det är inte hela sanningen. Dieu accomplira certainement ce qu'il a accompli. Gud kommer att fullborda det han har sagt. Les problèmes qui t'entourent. Problemen som är runt dig. Ne mettent pas en cause ce que Dieu a promis. Det hindrar inte det som Gud har tänkt göra. Ne tue pas la vision. Döda inte visionen. Ne tue pas la vision. Döda inte visionen. Est-ce que tu peux dire à ton voisin cette fois-ci, ne tue pas la vision. Vi ska inte släcka den här visionen. Je m'adresse à quelqu'un, ne tue pas la vision. Rikta mig till någon särskilt här idag. Les problèmes que tu vois. Det problem du ser. Dieu te dit. Gud säger till dig. Demain tu ne le verras pas. Imorgon ska du inte se det. Crois seulement. Tro på mig. Crois seulement. Tro bara på mig. Chers amis. Kära vänner. Ce que tu vois. Det som du ser. Ça veut dire la vue. La vue. Ja, synen. C'est le plus grand ennemi de la vision. Det är ett av de största hindren för visionen. Je vais répéter. Jag repeterar. La vue. Synen. Est le plus grand ennemi. Är den största fienden. De la vision. Till visionen. La vision va au-delà de la vue. Visionen den är går sträcker sig längre än det du ser. Voilà pourquoi la Bible dit. Förstår du det här? Qu'il faut marcher non pas par la vue mais par la foi. Man kan inte vandra bara efter det vi ser utan också efter det vi tror. Quand on m'a donné l'honneur de prêcher chez vous. När man har gett mig äran att predika här idag. J'ai pensé aux missionnaires que vous avez envoyés chez nous. Alltså tänkte jag faktiskt på alla missionärer ni har skickat till oss. Vous savez, en 1920, vers les années 20. Ja, omkring 1920. Monsieur Daniel Hadolf peut me corriger. Ja, Daniel Hadolf han kan korrigera mig om det är fel dag. Vous avez envoyé des missionnaires chez nous. Så skickade ni missionärer till oss i Kongo. Il y en a qui sont arrivés vers Uvira, dans le sud Kivu. Ja. Là où vous étiez. Ja, oui. De kom till Uvira i syd Kivu, östra Kongo. Dans paraît-il quelques jours, si pas un jour, cinq missionnaires sont morts. Under första tiden så var det fem missionärer som dog. Est-ce que c'était l'intoxication alimentaire? Man visste inte om det var matförgiftning. Est-ce que c'était l'empoisonnement? Eller om det var någon som förgiftade dem. En sorcier qui était dérangé dit voilà, ces blancs viennent me déranger. Några som ville bli av med dem. On ne sait pas. Man vet inte. Mais
Imaginez le choc en Suède. Men tänk vilken chock det var för Sverige. Imaginez le choc dans les églises. I kyrkorna här. Nous avons envoyé des missionnaires. Vi har skickat iväg missionärer. Ils sont morts. Och nu är de döda. Certainement, quelques-uns ont dit, mais où est Dieu? Var är Gud? Pourquoi Dieu les a abandonnés? Varför har Gud övergett oss? Une situation difficile. En mycket svår situation. Je n'aurais jamais voulu. Jag skulle aldrig vilja. Être à la place de la personne qui a envoyé ces missionnaires. Jag skulle inte ha velat att det var i det ställe som har skickat iväg de här personerna. Et alors, la Suède s'est réunie, il y a une réunion. Je vous donne un cours d'histoire, votre histoire. Och i Sverige så samlade man till La Suède s'est réunie. Från olika församlingar man samlade och samtalade om kring detta. Est-ce qu'il faut continuer ou arrêter la mission? Ska vi fortsätta mission i Kongo eller ska vi sluta? Ils ont prié. De bad. Ils ont dit non, on continue. Nej, och efter att ha bett så sa nej, vi ska inte ge upp, vi ska fortsätta. On continue. Vi fortsätter. Ce qu'ils avaient vu. Det som de hade sett. Était de nature à arrêter la mission. Skulle vara en naturlig konsekvens att sluta. Mais la vision était plus grande que ce qu'ils avaient vu. Men deras vision sträckte sig längre än det de hade sett. Et aujourd'hui. Och idag. L'église du Congo est vivante. Och idag så är det en levande församling i Kongo. Je pensais que vous allez dire amen quand même. Det kan man säga amen till. Non, je le demande vraiment. Je pensais que vous alliez dire amen. Amen. L'église du Congo est vivante. Vi har en levande församling i Kongo. Des millions, des milliers de personnes vont à l'église. Ja, vi har faktiskt miljoner i kyrkorna i Kongo. Les vies des gens ont changé. Livet har förändrats. Vos écoles ont changé nos vies. Era skolor har förändrat våra liv. Parce que tout simplement. Helt enkelt för att vos ancêtres. Det som var före er. N'ont pas marché par la vue. De har inte följt bara det de såg. Mais par la vision. Utan de följde sin inre syn, sin vision. J'ai envie de te dire. Jag har lust att säga till er. Aucune vision réelle. Ingen verklig vision. Ne peut s'accomplir sans d'abord devenir un cauchemar. Ingen verklig vision kan inte. Cauchemar. Ja, det kan vara som en mardröm. I think so. Ja, alltså det finns saker som kan hindra, som kan verka som en mardröm, men bortom mardrömmen så finns någonting stort. Parfois c'est un cauchemar. Ibland ser det ut som en mardröm. Mais rappelez-vous. Men kom ihåg. Quand Dieu dit quelque chose. Men när Gud säger någonting. Cette parole de Dieu. Den Guds ord. Suffit pour changer les choses. Det räcker för att förändra saker. Dieu avait dit. Gud har sagt. Je vous donne Canaan. Jag ska ge er Kanans land. Il n'était pas question de se poser la question. Det var inte frågan att ifrågasätta det. Comment on va faire? Hur ska vi göra? Ils sont grands. De är stora. Ils sont petits. Om de är stora eller små. Il fallait y aller. Vi måste gå dit, för Gud har sagt. Je vais terminer, j'ai dit 30 minutes, je pense qu'on est déjà. Ja, nu måste jag snart sluta. Non, il me reste 7 minutes. Okej. Merci. Ne tue pas la vision. Döda inte visionen. Je vais terminer par parler un peu de mon père. Jag ska avsluta med att berätta lite om min far. Mon père était l'un des pasteurs le plus important de la mission libre suédoise. Min far har varit en av de ledande pastorerna i det som har varit från svenska pingstmissionen. Il a dirigé l'église de Bukavu, la plus grosse, la plus belle église pendant plus de 30 ans. Han har lett den största och jag vill säga den vackraste församlingen i kyrkan i Bukavu i 30 år. Et ce n'est pas de l'orgueil. Je dis merci aux Suédois. Jag säger tack till svenskar. Mais dans chaque pays où je vais. Men till varje land jag kommer. On parle de mon père. Så talar man om min far. Vous ouvrez chaque radio. Man kan öppna lyssna på radio. J'étais en Bulgarie. Jag var i Bulgarien. J'étais en Slovénie. Ja, Slovenien. Mukwege. C'est pas de la gloire du tout. C'est pas de la gloire. Det är inte för att ära eller att upphöja. Mais le début de la vie de mon père est terrible. Men början för mitt liv, för livet för min far, den var fruktansvärd. À 4 ans, när han var 4 år, mon père a perdu sa maman. Så förlorade han sin mor. On l'a enterré dans la parcelle de la maison. Han fick begrava henne där vid där de bodde. À 6 ans, när han var 6 år, son père s'était marié avec une femme, l'autre femme est décédée.
Så hans far gifte om sig, men den nya frun, hon dog också. Et à 7 ans, när han var 7 år, le papa est décédé. Så dog pappan också. Donc dans une même parcelle, une petite parcelle, på samma tomt där. Mon père qui était seul, orphelin seul. Så var han ensam. Sans frère, sans sœur. Utan bröder och systrar. Pouvait compter 3 tombes. Och kunde konstatera här finns 3 gravar. Ma mère, min mamma, ma belle-mère, min styvmor, et mon père. Och min far. Quel avenir? Vad är det för framtid? Dans un pays où il y a pas de sécurité sociale. I ett land där vi inte har någon social trygghet. Rien, rien. Det finns ingen framtid. Et pour manger, för att äta. Il devait passer d'une tante à une autre tante. Och för att få äta så fick han vistas hos fastrar den ena och den andra. Très pauvre. Mycket fattig. Et 17 ans, il rencontre Dieu. När han var 17 år så mötte han Gud. Dans une mission norvégienne. I en norsk mission. Et il priait. Och han bad. Il a vu une lumière. Han såg ett ljus. Il a entendu une voix. Han hörde en röst. Tu vas me servir dans un pays étranger. Du ska tjäna mig i ett annat land. Mais un pauvre qui n'a rien, même pas une poule. Men en fattig som inte har någonting, inte ens en höna. Bon, il a cru. Han har trott. Il a commencé à prier, beaucoup prier. Han började be. Il devait se marier. Han ville egentligen gifta sig. Impossible de se marier parce que chez nous pour se marier, il faut donner une vache. Ja, det var ju omöjligt för honom att gifta sig, för hos oss är det så att ska man gifta sig, då måste man ha en ko att kunna ge. Jonathan a donné une vache pour avoir Monique. Ja, Jonathan har ju vet om detta fan. Je suis témoin. Jag är vittne. Moi j'ai donné 3 vaches pour ma femme. Jag har gett 3 kor för min fru. Mon père n'avait pas de vaches. Min far hade inga kor. Et donc, il s'est marié très tard. Han gifte sig mycket sent. Vous savez à quel âge? Vet ni vilken ålder? À 23 ans. När han var 23. I Kongo. Parce que la moyenne c'était 18-19 ans. Ja, på den tiden så gifte man sig ofta när man var 18-19 år. Alltså. Et aussitôt marié, il va au Rwanda. Och när han är gift sig så reser de till Rwanda. D'abord le jour de son mariage. Le jour de son mariage. Dagen när de gifte sig, bröllopsdagen. Les missionnaires avaient un costume. Så missionärerna hade en kostym. Un seul costume pour tout le village. Då hade de en kostym för hela byn. Donc les chrétiens devaient emprunter ce costume. Ja, de fick liksom låna den här kostymen. Juste pour le photo. Bara för att ta ett foto. Et après le photo. Men efter att ha tagit fotot. On enlève le costume. Så fick man ta av kostymen. Et papa m'a dit, quand ils m'ont pris le costume. Och min pappa sa, när de tog av kostymen. J'ai pris un sac. Jag tog som en säck. Et je suis allé évangéliser. Och sen gick jag iväg för att evangelisera. Il va au Rwanda. Han gick till Rwanda. À la mission libre suédoise. Där det var också en svensk mission som fanns där. Les missionnaires lui disent: "Qu'est-ce que tu viens faire ici?" Svenskarna sa: "Vad ska du göra här?" On a besoin de boys, pas des évangélistes. Man har inte behov av evangelister här. On a besoin de serviteurs. Man har behov av tjänare. Et c'était une situation de travailler pour des missionnaires. Ja, det var att man hade behov av någon som arbetade för missionärerna. Papa dit non, je ne suis pas fait pour être serviteur. Ja, jag är inte här för att bara betjäna missionärerna. Les autres le font bien, c'est bien. Det finns andra som kan göra det bra. Moi, je suis évangéliste. Jag är evangelist. Mais il y avait pas d'argent. Men det fanns inga pengar. Alors ma mère a piqué une crise. Ja, ma mère. Ja, mamman, hustrun då upplevde en kris. Toutes les femmes des serviteurs des missionnaires sont bien. Alla hustrur till Guds tjänare, de ser ut att ha det bra. Et nous, ça ne va pas. Men för oss går det inte alls. Les serviteurs, les femmes des serviteurs des missionnaires. Hustrur till Guds tjänare som är missionärer. Ils ont des habits. De har kläder. Les habits que vous envoyez là, ils ont des habits. Kläder kanske som skickades från Sverige. Et c'est bien. Ja, det är bra. Mais maman n'en avait pas. Men mamma hade ingenting egentligen. Jusqu'au moment où Lagström, Oscar Lagström. Ja. Så mötte de en man, en missionär, Oscar Lagerström. Il dit, cet homme a la vocation. Och han sa, ni har en kallelse. Il a pris mon père pour aller travailler à Bukavu. Så han bad min pappa att komma och arbeta i Bukavu. De 46 à 92. Från 1946 till 1992. Oui. Si mon père s'était enfermé dans l'idée je suis orphelin. Om min far hade varit kvar i den här beskrivningen av sig själv. Jag är föräldralös. Je suis une sauterelle.
Jag har ingenting. Je suis incapable. Jag är en gräshoppa, jag är oförmögen. Je ne serai pas là devant vous aujourd'hui. Då skulle jag inte stått här Mais idag. La parole de Dieu Men Guds ord est venu changer l'attitude de mon père. Et kom och förändrade attityden hos min far. La parole de Dieu lui a dit non. Tu n'es pas ce que les hommes pensent que tu es. Du är inte som människor omkring dig tror att du är. Voilà l'histoire que vous ne connaissez pas. Det är historier som inte ni känner till. Et je pense que la bénédiction de mon frère Denis vient de là aussi. Men välsignelsen som också Il le sait, il le sait. Min bror Denis Mukwege också. Ça, det är en frukt av detta. Min fars attityd. C'est pas la capacité. Det är inte att se på sin egen förmåga. C'est cette vision qui est nourrie par la parole de Dieu. Det är visionen som är har fått näring av Guds ord. Je termine par te dire. Je ne sais pas ce que Dieu a mis sur ton cœur. Jag vet inte vad Gud har på ditt hjärta. N'es-tu pas la vision? Men döda inte visionen. Je m'adresse à l'église, je ne sais pas ce que Dieu a mis au cœur de l'église. Jag vet inte vad Gud har för avsikt med den här församlingen. Oui, tout est obscur, noir et sombre. Det kan verka mörkt och dystert. Mais Dieu a donné la parole. Men Gud har gett sitt löfte. Je vous donne. Jag ska ge detta. Changer d'attitude. Och vi måste ändra vår attityd. Et avancer pour la gloire de Dieu. Och fortsätta för Guds ära. Amen. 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 Jesus, vi tackar dig för detta. Vi prisar dig att du låter det här ordet få bära frukt i våra hjärtan. Tack för vad du har gjort i Kongo och du fortsätter göra. Amen. Amen. Tack.